Sådär, då ska jag ge exempel på en exponentialfunktion som går genom punkten 1.4. Exponentialfunktioner de ser ut så här, gånger A upphöjt till X. Och det jag gör här då det är helt enkelt att jag tittar på eh, när X är 1 så ska Y-värdet vara 4. Så jag skriver här y-värdet 4, lika med C gånger A upphöjt till 1. Sådär. Och om jag nu helt enkelt då funderar på vad måste jag sätta på C och vad ska jag sätta på A för att det här ska bli 4. Ja, om jag låter A vara 2. Så om jag låter A vara lika med 2. Då får jag 2 upphöjt till 1 och det är ju 2. Så allt det här blir bara en 2. Och 2 gånger någonting ska bli 4. Ja, då sätter jag C också till 2. Så om jag sätter y en lika med 2 multiplicerat med 2 upphöjt till x. Så får jag en exponentialfunktion som går genom den här punkten 1, 4. Och det här finns ju naturligtvis andra lösningar. Andra kombinationer på ett tal multiplicerat med ett annat tal som blir 4. Men det här tror jag är det absolut enklaste sättet.